Gemenskapen var en viktig hörnsten i Bengans lagbygge. Spelarna fick lära känna varandra och bli bekväma med sina lagkamrater genom diverse aktiviteter utanför handbollsplanen. Då gjorde jag ju att alla fick lära känna varandra på djupet och ha respekt för varandra. Och att vi släppte prestigen i gruppen. Och vi gjorde en massa saker så, och de fick se att man tillhör laget, man betyder någonting i laget. Många var duktiga på saker och ting som skedde utanför laget. Och kanske var mer komplementspelare på plan. Medan andra som var så superstjärnor på plan, de var beroende av de andra utanför plan. Så jag tycker det framgår av alla teambildningsövningar, flera hundra har vi gjort, att man visar respekt för varandra, man gör någonting för gruppen, man medverkar till glädje. Man bygger självförtroende på detta sätt. Ja, han var väl en liten specialist på att försöka hitta på olika sätt att hantera den här gruppsammanhållningen. Och ett sätt var väl att efter en SM-final försöka bara ihop en RK-spelare, en drottspelare som hade mer eller mindre slagits 60 minuter innan, och så på kvällen fick man, eller dagen efter fick man lägga sig och på samma rum som denna människa och försöka vara kompisar igen och dra åt det hållet. Sen många aktiviteter gick också ut på att vi fick faktiskt ta med oss våra sambos eller fruar eller familjer och göra lite saker tillsammans. Någon gång så bjöd han väl hem alla och stod och gjorde våfflor och lite sådana grejer. Så det, han var mycket påhittig och väldigt mycket för den här lagsammanhållningen. Framförallt de här sightseeingresorna, det är någonting jag kommer ihåg. När vi var något forna östblocket i något av länderna, eller vi skulle oftast ut och sightsa. Bengt var nog livrädd att vi skulle få någon form av en tristess på hotellet. Och vi var många spelare i laget som var nyblivna föräldrar, och när vi kom iväg så såg vi vår chans till att sova. Det var det enda vi ville göra egentligen mellan matcher och sånt. Men typisk aktivitet av Bengt Johansson, det var att vi skulle åka på någon sightseeing och se något slott eller fundament, något slag som var minneshögtid. Och det var ett himla gnällande i bussen och alla lade sig och sov nästan i bussen, sen åkte vi. Men det är väl något typiskt minne av Bengt som han var duktig på att få bort oss från den här tristessen, och han sa alltid, ni är bäst när ni gnäller, och det var lite på det sättet att fick lite oro i gruppen, eller inte oro, det var ju på ett skämtsamt sätt, men vi tyckte det var halvjobbigt då, men nu efteråt kan jag ju se tjusningen i det hela. Men han var också väldigt duktig på olika aktiviteter vid sidan om och framförallt få med familjerna. Vi hade oftast en gång per år, vi hade familjer och barn med på landslagsläger, och det var oerhört uppskattat både för våra familjer hemifrån, som var mycket lättare för dem. Och det var lite Bengts filosofi att såg familjen och frun och barnen till att de hade det bra, så hade vi det bra, och då spelade vi också handboll. Och det kan man ju också se så här efteråt, att det var ett väldigt lyckat drag, och det var oerhört skickligt av Bengan att han såg de här sakerna hela tiden i sitt ledarskap. Vi har ju haft det bra i handbollslandslaget med överenskommelser. Jag har haft en lagkapten plus två spelare som har varit ett team som har då sagt när jag har gjort bra saker och sämre saker. Så det har fungerat väldigt bra. Jag gjorde väldigt många misstag när jag var ledare i drott i 14 år. Och av den trial and error så lärde jag mig mycket. Va? Så lite av det är väl att laget, det är jag som tar ut spelet, det har vi gjort gemensamt, spelarna och jag. Från början trodde jag att det var jag som skulle göra spelet, men det funkar inte. Så lade jag över ansvaret på mig själv och på andra och fick ett engagemang i landslaget. Men däremot så har ni väl hört talas om att timeouter, det har spelarna fått sköta. Ganska mycket själva. Därför att vi har gjort ett spel tillsammans. Och då vet de bättre om detaljer på försvaret och anfallet.
Men det är jag som tar ut dem på banan. Va? Det är jag som bestämmer om de ska spela. Det har jag aldrig frågat någon. Det som han gjorde väldigt, väldigt bra, det var ju att han fördelade ut ansvaret på spelarna. Lät oss spelare ta väldigt mycket stor plats. Hade en förmåga att dela med sig. Men samtidigt så visste han också vad, när det gällde att sätta stopp för vissa saker. Och framförallt så var det som så att han styrde nog mycket mer än vad vi trodde. Vi trodde att vi styrde honom, men han var tillräckligt smart för att styra oss i de riktningarna han ville. Och ändå fick oss att tro att det var vi som bestämde. Nej, jag var ju med dem. Jag bodde hemma hos dem ibland när jag... Jag var utomlands, även i Sverige. Jag var med dem ute på krogen, men det var ju aldrig någonting som hände mer än att ja, vi var kompisar och de visste väl att jag var ledare och jag visste ju liksom deras roll. Så aldrig några problem. Av de spelare som spelade under Bengan i landslaget är det många som själva har blivit tränare efter att ha avslutat sina karriärer. Många landslagsspelare blev ju också stora ledare med tiden, som Stefan Löfgren och Magnus Wislander. Och det började ju med att Bengan gav dem förtroende. Ja, jag tror Bengan är ett bra föredöme, för det spelet som Bengan hade i landslaget, det har de tagit efter. Både Wislander och är ju i Rebersled och Ola är ju i Tyskland och Carlén är ju också i Tyskland. Magnus är ju i Köpenhamn, så att, men det är inte samma spel heller. Men i grunden är det som Bengan hade byggt upp. Va? Så de har utvecklat det ännu mer då. Va? Att man verkligen försöker få delaktighet utav de killarna i laget, att de tar sitt ansvar och att de får vara med och bestämma. Den viss gräns då, och det tycker jag är väldigt viktigt, och som Bengan hade var en jätteviktig egenskap då. Var human, mänsklig, på ett samtidigt som man kan vara styrande. Ja, men just den delen där med att vi tror inte på att det hjälper att med piskan som att få bättre prestation, utan mer att man konstruktivt pratar om hur man vill spela, hur vi vill spela. Jag ser att det funkar med att man har tydliga ramar, vilka regler man har i laget. Men ändå på ett vänligt sätt kan man komma långt också. Man behöver inte skälla ut. Och det tror jag är det mesta att han har gett till oss alla som har blivit tränare från den landslaget. Vi har ungefär samma stil att bemöta människor. Det är jag mer stolt över än alla medaljer, kan jag säga. Att de har blivit tränare och någon är väl vice vd i Gambo, någon är chef för Volvo, buss och i världen och så vidare. Och som jag ser det så är väl alla från VM 90 ledare, och de som kommer efter dem är också ledare. Så genom mig har väl gått 150 spelare. Så jag upplever de flesta som ledare. Dessutom bra ledare. Bengt Johansson är idag inte längre aktiv inom handbollen och ägnar istället sin tid åt andra intressen och projekt. Han har stora visioner om framtiden och utesluter inte en comeback inom idrotten. Ja, att vara själv förbundskapten, det är ju omöjligt i detta läget nu, för jag har ju slutat. Det enda jag skulle kunna tänka mig, det är ju att vara överledare. Om de frågar. Och då kan man ju stötta dem så gott det går alltså. Men för jag är fortfarande intresserad av att se världen, om man säger så. Det är ju inte för pengarnas skull, utan, och dessutom så har man en viss respekt ute i världen bland domare och ledare, så det skulle jag kunna hjälpa till med. Men annars är engagemanget båta efter 55 år med handbollen. Ja, det är klart det finns mycket att säga om Bengt, och han är ju en härlig kille på så vis att har man fått honom som vän så har man en vän för hela livet. Han är oerhört ärlig och han är väldigt vänfast, Bengt. Det är också en kille som många ser upp till, och det är mycket för hans enkelhet. Han är ju inte på något sätt stöddig för det han har presterat eller åstadkommit, utan
Han är som han alltid har varit. Han är väldigt jordnära. Det är en riktigt härlig kille. De flesta som man har hört om Bengan, det stämmer till väldigt stor grad. Och det som jag säger att man ska vara väldigt mån om det han gjorde och hans namn. Så hålla på och titta på att ja, ni ska veta att han har platt fot eller att någonting annat. Det tycker inte jag har hemma att man ska berätta något sånt. Utan man ska värna om hans namn och det han har gjort. Och en fantastisk stor ledare inom svensk idrott. Och det är högaktigt av honom för och det ska han vara stolt över. Jag tycker också att svenska folket ska vara stolt över det som han har gjort. I wish you by you, since I don't know.